Då så, mina vänner. Innan lunch så ska vi få vara med om något jättefint. Det ska bli lite avtackning här på scenen. Svensk scenkonst ska tacka parter för ett lyckat genomfört pensionsavtal. Och den som ska göra det och i sin tur kalla upp fler på scen, det är vice ordförande för Svensk scenkonst. Nya vice ordförande ska också säga, Åsa Söderberg. Där är du. Varsågod. Stefan hälsar så mycket. Jag börjar där. Jag kastades in i detta alldeles nyligt. Stefan kunde inte stanna. Den 20 april 2015 så satt jag hemma i Malmö. Jag kunde inte ta mig till Stockholm, så jag satt med på Svensk scenkonsts styrelsemöte på telefon. Och det obegripliga hände att atmosfären där på Birgersgatan, den var så förtätad så att den liksom kändes ända ner till Malmö. Det var så att jag kunde till och med lukta den här lättnaden, euforin och högtidligheten som blandade sig i den sekunden när ordförande slog klubban i bordet. Vi har ett pensionsavtal. 21 års ökenvandring är över. 21 år av kast mellan förtrösten och missmod, mellan hopp och förtvivlan. Vi har ett pensionsavtal för all personal. Vi har ett omställningsavtal för de konstnärliga grupperna. Och det är sant. Det är historiskt. Det är historiskt och vi skulle vilja fira att vi tillsammans, arbetsmarknadens parter, har skapat detta världsunika avtal. Och jag skulle vilja rikta ett stort tack till alla inblandade, alla delegationer, alla tjänstemän, alla styrelser, alla experter som har varit inkallade. Ett stort, stort tack till alla och allas enorma arbetsinsats. Och så skulle jag då vilja rikta ett alldeles speciellt tack till den septett som har lett det här arbetet. Från Teaterförbundet, ordföranden Anna Karlsson och förbundsdirektör Jan Kolk. Om ni kan ta plats på scenen. Där, dyker upp. Ja! Från SYMF, ordförande Bo Olsson och förhandlingsansvarige Anders Filén. Och från Svensk scenkonst. Där kommer Anders. Från Svensk scenkonst, VD Ulrika Holmgård, förhandlingschef Maria Sundling Gruntman och förhandlingsjurist Henrik Stålspets. Nu ska ni få blommor och ni ska betrakta den här historiska septetten, de som gjorde det. Och så ska jag samtidigt nämna att Musikerförbundet inte representerade här, men de har nu anslutit sig till avtalet. Och jag vet att det finns flera representanter från PTK-gruppen här i salongen. Och det är alltså så att Jan Kolk ledde PTK-gruppens arbete in i förhandlingarna när det gällde pensionsavtalet. Ett intensivt och konstruktivt arbete har lett fram till ett världsunikt avtal som alla parter är nöjda med. Och en stiftelse, Stiftelsen för omställning och karriärväxling inom scenkonsten, där arbetet nu fortsätter. Ett stort, stort tack. Ni gjorde det omöjliga möjligt. En varm applåd. Anna.
Jag kan bara hålla med om det du säger. Jag tyckte att det var nästan overkligt och är fortfarande att detta avtal är slutet. Jag är oerhört stolt över att vi har kommit överens. Och precis som du, Åsa, så vill jag sända tack till precis alla som har deltagit. Jag är ju en stark förespråkare för det här med kollektivavtal. Och att det är parterna som har makten över avtalen. Jag kommer direkt tillsammans med Jan från TCOs kongress. Och där driver man ju starkt tesen business like a Swede. Och jag tycker att det är precis det vi har gjort i det här fallet. Vi gör business som svenskar. Vi sluter avtal mellan parterna. Det är klart att det som sagts berör ju alla på institutionerna, men framförallt är det ju vissa konstnärliga grupper där det för vår del handlar om dansare och sångare som jag tror idag är nöjda eller åtminstone ställer sig frågan, det verkar vara något bra, men vad betyder det för mig personligen? Eftersom det är så olika anställningsformer, inte anställningsformer men tider man ska räkna hur länge man varit i yrket, och så vitt jag kan bedöma så finns allting väldigt bra reglerat i det här avtalet. Men det är ju ännu bättre då att vi bildar den här kollektivavtalsstiftelsen där man faktiskt kan få stöd och coaching och svar på frågan, hur påverkar det här mig? Vad ger det här mig för möjligheter att antingen byta yrke eller gå vidare på ett annat sätt? Och där är jag också naturligtvis väldigt stolt över att kunna säga att facket också har makt och inflytande i denna stiftelse. För det är det jag är vald till att säga. Men i det här fallet vill jag gärna tacka alla inblandade parter. Tack! Ja, funkar. Instämmer med Anna. Jag tänkte bara vara lite mer konkret och peka på några saker. Generellt för det första att nu finns det en möjlighet för frilansare utan begränsningar. Givetvis av villkor, men frilansare har fått del av detta. Det är jätteviktigt. Ser man ur ett synperspektiv så är det två saker. Och den ena är att göra en lång, komplicerad och inte självklar historia. Väldigt kort. Instrumentalmusikerna finns med i avtalet. Vilket inte var givet, men under ett väldigt bra villkor. Och det är vi väldigt glada för. Sen har vi vår andra huvudgrupp, sångarna, eller snarare våra korister i synf. Och det är där som jag tror kanske det är mest spännande att se var det kommer att landa någonstans. För det är ju så att å ena sidan så hamnar man ofta där i åldrar. Det är inte så lätt att få jobb, man är inte så anställningsbar som det vackert heter. Men å andra sidan har vi också öppnat upp för att kunna utnyttja detta vid betydligt lägre åldrar. Så det tror jag är något som parterna i framtiden är. Men det ska följa, alltså, vad kommer det här att innebära för koristyrket? Jag tror det är viktigt. Ni som kommer efter mig får göra det. Och sen slutligen bara en liten personlig reflektion också. Fy fan vad det var skönt att vara klart. Det var fint. Vi gick in i arbetet och sa att PISA-förordningen är omodern, den är orättvis och kostnaderna är oförutsägbara. Vi måste få ett nytt system som är rättvist, modernt och där kostnaderna är förutsägbara. Och det är precis det vi har fått. Det är precis det vi har fått. Nu njuter vi av detta, som jag sa igår kväll. Nu vilar vi i detta några sekunder och sen tar vi tag i allt det där andra som har fått ligga under de här åren. Och så tar vi lunch. Vad fint!